Ja, men Jerringpriset är ett sånt pris som värmer lite extra på något sätt, bara för att det är folkets pris. Så det tycker jag är riktigt fin pris att få. Det har jag ju fått 2 gånger också tidigare. Så det är ju men det var ju mycket snack förra året där med Peder och sådär. Det verkar ju lite som att hästfolket är lite mer bättre på att rösta, eller? Nej, jag tror att simfolket också är ganska bra på att rösta med tanke på att jag har vunnit 2 gånger. Men, ja. Men du tycker det är rättvist, eller? Nej, men det är ju den som får flest röster som ska vinna Jerringpriset, såklart. Mm. Och sen är det ju folkets favorit. Det spelar egentligen ingen roll kanske vem som har gjort de bästa prestationerna. Det är ju väldigt svårt att jämföra allt det där hela tiden. Och så.